ett misslyckat inspel till Andreas Nilsson som inte alls är beredd på den där passningen. Ja, det är ju helt fel från... Vilken räddning! Smör bollen väg, får inte något. Och så igen Niklas Landin. Mikael Appelgren i målet. Lagergren. Tim Ekdal. Nu tar han det! Ja, där kommer det där skottet som... Ja. Ja, passning till Ekberg det där. Lukas Nilsson kan gå hela vägen. Förlänger steget. Bra! Tända vi. Tolbring håller på att stjäla den där bollen. Istället så är det mål! För Egypten. Ah, passar fel. Och då kan Egypten kvittera. Det är full fart på Eldera. Skjuter i mål! Det, ställningen där är ju 8 mot 11. Mm. Kim Ekdal i mål! Ja, det är ju det. Sargussen med ett inspel där inte fungerar. Och vad så? Mensa i tom mål! 17-10 till Dan. Ja, den smider han væk. Lauke, og så er Sargussen stukket af. Reinkendt. Og stolpe ind. Brink tar bollen. Bra! Och så trycker man. Och så kör vi. Det är Ekberg. Han får en knuff men han gör mål ändå. Ja, han får hjälp. Och så skjuter han igen då. Ja, där gör en block. Och då kommer Ekberg i friläge. Ekberg släpper bollen bara under målvakten. Letar inspel mot Mando. Och så snor Darj bollen. Så kommer Ekberg till Lagergren. Och Sverige rycker till. Ja, helt klart. Men här åker man på kontring igen. Ja, det är försökt inspel. Och då får Lagergren läget. Zachariasen. Og det er bare med at komme afsted. Lauke, der er tom mål. Rasmus Lauke og dansk femmålsføring. Tag fat for halvlejen start. Så er der altså tempo på for Lauke. Og herude Lasse Svand. Og første scoring i anden halvlej af dansk. 19-11. Kille at vise vinderskalle. Mandu. Snab replik.